Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Mattias Johansson, Marius Holtet. Det har gått väder ut och det börjar bli slutspelsställning nu. Ja, det brukar vara så. Solen skiner och himlen är blå. Då är det väl dags, va? Är det inte så? Ja, hur var det på den tiden när du lirade och när ni började komma in så här då? Alltså, det är ju en period som alla förhoppningsvis är fram emot. Det gjorde man själv. Att man, sista veckorna går man oftast bara och väntar på att det ska dra igång på något sätt. Och sen är det, man pratar om den här slutspelsbubblan och det är väl där man hamnar. Det är fullt fokus på det man ska göra och viktigt att alla går in i sina roller i fullt ut och gör det man ska. Det går inte att ha några fripassagerare med ett slutspel, utan det krävs att alla är med och kör. Och det är det som är så härligt många gånger när man kommer samman som grupp i ett slutspel och det bär lång väg. Marius, det här med när man tittar de sista veckorna, kollar man vilka man kan få möta då i slutspelet under de sista veckorna? Det är väl mer tränaren som gör det, tror jag. Som spelare så vill man ju, spela ingen roll egentligen vilka man möter. Ska man vinna så ska man slå alla. Så det är en rolig tid och det är som Matte sa, när solen börjar värma och det är riktigt skönt. Skön stämning och engagemang ökar runt omkring, så det märks av. Det gäller att hitta rätt stämning i laget och alltid rätt känsla. Ja, det gör det. Och viktigt tror jag att alla förstår det här. Alltså alla, verkligen de här små detaljerna som är med och avgör. Att man gör dem ordentligt. Mm. Mattias Johansson, 4 guld då, och ett gäng finaler i övrigt. Det är många saker som sticker ut därifrån. Ja, såklart. Nej, för 97 första gången jag fick vara med är ju speciellt, såklart. Då var det lite otippat också. Relativt ungt lag och många som var på väg att få sina genombrott och sådär. Så det är väl ett minne man har. Sen är det ju, det har ju tätt sig lite olika. 2002 så var det väl mer nästan skönt att vi lyckades att vinna, för då var ju så stora favoriter. Så det var mer att vi klarade ungefär. Nej, men det är speciellt. Så är det, och det som är mest otäckt är att det är så många år sedan man var med nu, så man börjar bli gammal, tycker jag. Nej, men det är kul. Jag förstår den känslan. Jag kan sakna det fortfarande när det börjar närma sig slutspel, för det är något speciellt. Det blir som fokus från media, från publik. Alltså det engagemanget runt det blir så jäkla häftigt, och det är speciellt. Så är det. Mm. 2 guld på Marius Holtet här också. Och hur är veckorna där när man kommer in? Då? Det är inget annat än hockey som gäller. Det är underbart. Här. Mm. Det är, man blir väldigt själv, vad man ska säga, speciellt om man har familj. Då, att man har inte så mycket tid för dem. Man blir lite egoist, lite som en individuell skidåkare nästan. Men det är underbart då när du får... När du får höja bucklan i slutet, så är det värt all tid man har lagt ifrån sommaren i Bryngfjordsbacken till den tiden du lyfter bucklan. Så det är bara att visualisera och utföra. Tänker du färsta chanser i år då? Nej, men det ser bra ut, tycker jag. Förra året var ju ett slutspel som sitter på minne, så kan de upprepa det så blir det roligt. Mattias, vad säger du där då? Vad tror du om färsta chanser? Jag tror chansen är stora. Det har ju varit, det är ju inget att säga om. Det har varit en tuff säsong. Sen är resultatet fantastiskt att bli 3, tycker jag, med skadesituationen som har varit. Det har varit inga dåliga grejer. Liksom. Jag har aldrig varit med om att ett lag har fått så mycket skador. Men nu börjar de komma tillbaka än efter den. Och ser man det så tror jag att det kan vara många också som har en hel del kraft kvar också, som varit drabbade av skador och kunnat vila lite, om man ska uttrycka det, under säsongen. Så får de ihop det här, så tror jag de kan vara med och utmana i år igen. Och sen att alla, det är ju, i ett slutspel finns liksom ingenting att spara på, utan det är att gå in med allt man har och
och köra och få alla med på båten. Så är det. Ungdomsansvarig också, hur har det sett ut på ungdomssidan under året? Ja, men alltså, jag tycker det är bra. Vi har mycket, mycket barn och ungdomar som spelar och utvecklingen går framåt. Vi har ju fått två nya rinkar på Tingvalla som vi kan använda nu på de yngre lagarna. Och det är klart att det genererar lite mer tid på isen och bättre tider framförallt för dem. Så jag hoppas väl att vi kan få ännu mer barn som börjar när de är små och så vi får fram nya spelare och allt vad det innebär. Och sen när man blir lite äldre där, då blir det ännu mer, då blir det allvar. Ja, och det där är en balansgång såklart. Det blir ju när du kommer upp på den nivån som våra juniorer och A-lag är på, då blir det lite mer allvar. Det går lite för fort ibland nästan tycker jag. Man får inte glömma bort att det ska vara jäkligt roligt också. Men på ungdomssidan så är glädjen viktig. Sen ska vi lära dem att spela hockey också givetvis. Få dem att lära sig att tävla och allt vad det innebär. Men se till att vi har mycket barn som är intresserade av sporten. Det är viktigt. Du har ett J18-lag här, Marius, här och ni är på väg in i ett slutspel. Jajamän, en helt ny erfarenhet för mig då. Gå in i ett slutspel som tränare och inte som spelare. Så blir spännande att se hur man hanterar det. Men det är ju som Mattias är inne på här, det är ingen skillnad. Alltså, du ska spela med glädje oavsett om det är junior, A-lag eller ungdom. Mitt jobb är väl egentligen att få dem att slappna av. Och spela med just glädje så tror jag vi kan nå långt. Det sägs att ni har en rätt bra chans här. Och hur följer man laget då? Ni brukar ni spela? Ja, det är bara att komma hit, eller vad säga. Vi har hemmaplansfördel nu då. Både i åttondel och kvartsfinal här. Så, om vi tar oss till kvartsfinal. Så, då har vi bästa tre matcher där och hemmaplansfördel. Så det blir ju helgen om 2 veckor blir det som det brakar loss. Vad ser du på chanserna då? Nej, men det är upp till oss. Vi är ett bra lag och kan vi spela avslappnat med glädje som vi har gjort hela säsongen så chanserna är stora. Grejen är ju att det ska komma upp spelare till A-laget från den här verksamheten och Joel Nyström bland annat egen produkter. Ja, och det är väldigt roligt. Joel är en kanonkille rätt igenom och som man har sett tidigt att han hade en väldig talang för det här och sen att sen vet man aldrig ändå, men Joels inställning och seriositet i allt han gör och så där, det har ju bärt han en bra bit och riktigt långt, jag vill säga. Och han gör det ju fantastiskt bra. Det är roligt att det är en egen produkt som kommer från egna leden och det behöver vi ha. Det genererar också till att barnen som vi har, ungdomarna, att de ser också att möjligheterna finns. Och det är klart att vi vill ju ha så många egna som möjligt, sen går inte det. Det är inte så många platser i ett A-lag, men kan vi peta upp någon då så är det bara positivt. Så det är ett gott tecken till verksamheten också. Mm. En kille som Lukas Forssell nu på väg att få sitt genombrott här. Ja, det är ju en kille från Fagersta men som har gått hockeygym här och har gjort det jättebra. Det är ju också roligt när det kommer upp. Jag tror att när det kommer upp unga killar och banar väg så föder det ett engagemang neröver också när man ser att det går. Och det finns en tro och hopp på, för de nästa generationer som kommer att jag vill också dit. Och det är jätteviktigt att vi har spelare som kommer ifrån den här verksamheten upp också och får visa upp sig och göra det bra. Alla går ju olika vägar. Du har ju varit över för Norge, då över i Nordamerika och sen kom du hit och gick in på allvar här i laget. Vad tänker du när det gäller det med de sista stegen? De sista stegen är olika för alla tror jag. Och man kan vara tidigt utvecklad som barn eller ungdom och kanske att det tar lite stopp och alla tror att den där kommer att bli så grymt duktig. Men sen är det någon som växer i kapp och utvecklas senare och allt det där. Så jag säger det handlar om drivet man har. Inte från föräldrar eller vuxna, det handlar om ditt egna driv. Det spelar roll var långt du går. Mm. I övriga lag är det är lite hockey kvar, lite i varje lag nästan. Ja, det är det. Ungdomsserierna börjar och tar slut. Det är väl någon enstaka match kvar i de flesta. Sen har vi U16 som är på väg på fredag. Åker de ner till Växjö och börjar sitt SM-slutspel. Så det ska bli intressant att följa också. Sen har vi U15 och U14 och de yngre. De har väl någon enstaka match kvar i sitt seriespel. Sen är det mestadels kupper kvar för dem. Det är ju mars månad och april nu är ju kuppmånader. Så de har mycket roligt att se fram emot där. Men det blir kul att följa U16 också och se hur de kan göra. Har lite duktiga killar ner över också där.
Ja, men det gör det. Det finns det. Och det som Mario säger också, det ter sig så olika i hur utvecklingen går för dem. Det vet man ju när man tittar på en 13, 14, 15-åring, så kan det skilja ganska mycket i kilo och längd och allt vad det där är. Men det är ju inte här och nu de ska vara som bäst, utan det viktigaste är att man tror på det man gör, att man jobbar med liksom ett målmedvetet och sen att det egna drivet och viljan finns. Så det kommer bara från dem själva. Det kan inte vi som vuxna påverka. Det vi kan göra det och vägleda dem, hjälpa dem. Och som jag blir glad att höra det Mario säger, med glädje, för att jag är mycket för att det ska vara... Det måste vara roligt det man gör. Är det inte det, så jag tror inte att det går då, utan man måste älska det man gör. Och A-laget här då, det är ju två favoriter, Växjö och Skellefteå, men sen ligger Färjestad bakom där. Ja, alltså jag tror, som jag var inne på tidigare, jag tror att det finns en jättechans. Det får laget vara skadefritt nu, och nu blir ju helt plötsligt truppen ganska bred när alla är tillbaka, så man kan ju, man är ju inte lika, det är inte lika illa om någon skulle gå sönder, utan bara inte blir för många. Men nej, det ska bli väldigt, väldigt spännande, för jag tror att vi kan vara med och hugga igen. Marius, här är en av din radarkamrat här, Anders Bastiansson. Han blev MVP i slutspelet 2011. Ja, sa jag de dagarna att nu är karriären slut. Jag tyckte det var lite tidigt. Jag tyckte han skulle klara några år. Han är 42. han har kämpat på. Han har verkligen gjort sig förtjänt av att sluta och kan göra det med huvud högt. Så han har hållit i länge. Vad tror du han skulle klämma för A-laget här då? Jag tror det blir bra. Positivt. Vinst. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.